Epistemologi betyder läran om kunskap. Begreppet epistemologi kommer från två ord. Epistem som betyder kunskap och logi som betyder läran om någonting. I grund och botten så handlar det om den tidlösa frågan. Hur kan vi skaffa oss kunskap om något? De två grenarna inom epistemologin är empirism och rationalism. Empirism. Forskare som är anhängare av empirism anser att kunskap i första hand bygger på sinnesintryck, exempelvis det som de ser eller hör. Faktum är att ordet empiri kommer från gammelgrekiskans empiria, som betyder sinnesintryck. Rationalism. Forskare som är anhängare av rationalism anser att kunskap i första hand bygger på människans förnuft. Mitt minnesknep för att hålla isär de här två, det är att empirism handlar om empiri, det vill säga sinnesintryck. Rationalism handlar om rationellt tänkande. Som jag har sagt i andra sammanhang, det är helt normalt att det förekommer olika världsuppfattningar. Du som student måste ta till dig detta så att du förstår att forskare kan ha olika världsbilder och att det därför finns olika traditioner avseende att designa, genomföra och rapportera forskning. Positivism och hermeneutik är två vanliga forskningstraditioner som du säkert vet. Positivism. Positivism är en forskningstradition som innebär att forskaren förhåller sig objektiv när den mäter och kartlägger saker och ting. Ordet positiv betyder här att något är säkerställt. Det har ingenting att göra med glädje eller andra känslor. Ordet positiv kommer från latinets positivus och ponere, som betyder något som man kan utgå ifrån. I vårt språk kan vi till exempel säga, ponera att det regnar på midsommar, vad ska vi göra då? Så den positivistiska forskningstraditionen handlar om att så objektivt som möjligt, utan inblandning av forskarens bakgrund eller egna erfarenheter, undersöka vad som är sant. Något som vi med säkerhet kan utgå ifrån. Hermeneutik. Hermeneutik, å andra sidan, är en forskningstradition som handlar om att tolka och försöka förstå mänskliga handlingar. Forskaren försöker då förstå och beskriva något, exempelvis uppfattningar, beteenden, innehållet i ett dokument eller en bok och så vidare. Så om positivism innebär att man försöker arbeta så objektivt som möjligt, så är det inom hermeneutiken helt okej att jobba subjektivt. Det vill säga att tolka och förstå. Kopplingen mellan epistemologi och forskningstraditionerna. Om jag ber dig fundera en stund kring det här med epistemologi. Står positivismen nära empirismen eller rationalismen? Och hur är det med hermeneutiken? Rätt svar är naturligtvis att positivistisk forskningstradition bygger på empiristisk epistemologi. Positivistiska forskare använder ofta synliga bevis för att analysera och säkerställa vad som är sant. Hermeneutiken bygger på rationalismen, där hermeneutiska forskare använder sitt rationella förnuft när de tolkar och förstår det som de studerar, utan krav på att slå fast vad som är den absoluta sanningen. Vilket är då bäst? Empirismen eller rationalismen? Det är naturligtvis omöjligt att säga vilken kunskapssyn som är bäst. Å ena sidan förstår vi att empirismen är bra eftersom att ett av de bästa sätten att skaffa sig kunskap om till exempel vädret är att titta ut genom fönstret. Mina synintryck ger mig då snabbt kunskap om huruvida det är soligt eller om det regnar. Å andra sidan förstår vi också att rationalismen är bra eftersom att vi människor har en unik förmåga att tänka som genererar värdefull kunskap. Exempelvis om jag tittar ut genom fönstret i mitten av sommaren och tycker mig se att det snöar så förstår jag att jag måste ha sett fel på något vis. Jag rationaliserar detta till att det är något slags hagel eftersom att det brukar inte snöa på sommaren.
Min förmåga att tänka logiskt har gett mig kunskap. Det är okej att mixa. Jag avslutar därför denna introduktion till epistemologi med att landa i det som du troligtvis redan har listat ut. Nämligen att det går bra att blanda empirism och rationalism. Här är ett exempel på detta. För att besvara studiens frågeställningar användes ett blandat tillvägagångssätt. Uppsatsförfattaren använde dels empiriska data i form av 221 elevers betygshistorik och nationella provresultat. Dels tolkningar av intervjuer med lärare och specialpedagog. Fördelen med en sådan blandad design är att det leder till djupare kunskap om de fenomen som uppsatsen handlar om. Jag går inte in på detaljer i denna video, men du kan alltid ladda ner och läsa uppsatsen om du blev intresserad. Du laddar enklast ner gamla uppsatser från uppsatser.se eller DIVA-portalen. Ha det så bra! Vi ses i nästa video.